hågkomsten av Evert Taube. Vår generation, där kunde man ju vet Sjösöra Vals, Kalle för Heaven och en hel del andra sådär. I alla fall refrängen och så. De yngre generationerna sa, vad heter den? Hur stavas det? Ingen aning om Evert Taube. Så att då har jag tagit det som en av mina missioner och även Staffan med flera att liksom tala om vilken, vem Evert Taube var, vem Ruben Nilsson var, vem ja, Nils Ferlin, alla de här. Och det kan man göra genom att lära sig sångerna och försöka vidarebefordra det. Det här kommer sen att läggas ut på YouTube också antar jag, för Björn håller på att spela in alltihopa det här. Så här har jag tänkt mig då att berätta i ungefär 45 minuter. Blanda det hela så som det blir ett kåseri i ord, bild och ton. Ser ni bra allihopa? Hör ni bra? Ja. Luktar ni bra hälsa? Och för att bara mjuka upp det lite grann så tänkte jag man kunde börja med så här, det här var Evert Taube. Syns det? Han var Evert. I sin glansdagar kan man säga. Förmodligen på stora scenen på Gröna Lund. Med sin 12-strängade luta. Det vill säga 6 strängar precis så här. Och så 6 stycken extra strängar. Bassträngar som förmodligen allihopa var ställda i en oktav E neråt eller motsvarande. Det kan man göra i magi. Så småningom så tog kom Sven Bertil upp över honom och så småningom så tog Sven Bertil över långt innan, några år innan Evert dog och sen fortsatte han än i denna dag. Jag vet inte om Sven Bertil åker Rolls Royce dit, men det gjorde jag Evert att vara ett av villkoren för att komma dit. Jag tänkte vi skulle börja med en liten sång som ni allihopa känner till. Det här är en liten bild. Vad vore man utan Google? Bra böckers lexikon, ni vet de gröna, 25 band har jag slängt redan, för de står bara samlad damm. Här hittar man allt. Här till exempel så är, det här är Kalle från Feven. Det här är brorsan Bernhard från Feven. Där ser ni Albert Engström. Vem det där är vet jag inte, de är förmodligen på väg ut till en liten rackabajsafest någonstans ute i skärgården. Och... Spelarorden. Kanske. Ja, någonting sådär. Jag flyttade lite så ni ser också så. Sådär. Nu får ni sjunga med. Det här kan ni ju utan till. Det här är, och det här brukar jag inte säga när jag börjar sjunga. Tänk på texten. För tänk i vår generation, kanske så småningom du kommer tänka på det. Hur många gånger har vi inte sjungit Härlig i jorden? Hur många gånger har vi inte sjungit Kalle för Evens vals? Läst upp Fader vår och trosbekännelse, men har vi tänkt på orden egentligen? Gör det när ni hör de här visorna, för det är ju berättelser genomgående. Även den här, Kalle för Evens vals, är ju det. Och då ska man ju veta att Evert hade en enorm fantasi som man nog ska ha för att kunna skriva visor. Eller överhuvudtaget texter. Går det bra? Hoppas det går bra i C-dur, för jag tänkte ta den i C-dur. I Roslagens famn och den blommande ö, där vågorna klucka mot strand. Sjunger ni med? Ja. Ja, det är bra. Jag börjar om igen, det hörs igen. I Roslagens famn och den blommande ö, där vågorna klucka mot strand. Och vassarna vagga på nyslaget ö, det doftar emot mig ibland. Här sitter jag ut i version på en bänk och tittar på tärnor på mås som stuttar mot fjärden i glitter och stängt på jakt efter födan gnås. Själv blandar jag fredligt mitt kaffe, min krog till angenäm styrka och smak och lyssnar till dragspelens lockande ton som hörs från mitt studiegemak. Är som en pojke, vad farfar jag är. Jag har rosligen spritter i mig. Det blir bara värre med åren det där, med dans och med jämtornas tid. Se mosen med löjan i näbb han fick sitt, men jag fick en arm om min hals. Och eviga ungdom, mitt hjärta är ditt. Spel upp, jag vill dansa en vals. Det doftar, det sjunger från skog och från sjö. I natt ska du vara min gäst. Varför jag tappar blöd? Här dansar Kalle för Evert med Roslagens bö. Och solen går ner i nordväst. Då vilar min blommande ö vid min barm. Du dunkelblå vitt stilla fjärn. Ljud i nattrymningen flyger sig varmt i sovande buskar och träd. Min elva
du dansar så lyssnande tyst och tänker att karar är troll. Den skälver din barnsliga hand som jag kysst och valsen förklingar imorgon. Men hej alla vänner som gästar min ö, jag är både nykter och klok. När morgonen gryr ska jag volma mitt hö och vittja 200 krok. Fördömer dig skymning och drag nu din kos, det brinner i mortallens tåg. Här dansar Kalle Scheven med Roslagens ros, han dansar när solen når om. Här kan man ju tänka den yngre generationen, vadå volma mitt hö och sådär. Det är inte så lätt att hänga med i alla texterna egentligen och förstå vad det betyder. Mycket av det här är ju det han har skrivit. Ja, ni vet ju att han, man säger att han föddes på Vinga, det gjorde han inte, men familjen bodde på Vinga. Han föddes in i Göteborg. Och när han var född så kom doktor Silfverskiöld och skulle dödförklara den lille Palmen. För tyvärr var det så. Men när doktorn gick fram så fanns ju liv i den där pilten där, så han överlevde och har fört med allt detta till oss genom åren. Sen hade han ju då olika perioder, var på olika ställen. Det här är Vinga som sagt, där bodde de var ju rätt många. Det var väl 2 eller 3 familjer där ute med ganska många barn, så det fanns en egen skola till och med ute på den där lilla kobbe. Eller ö, eller vad det nu kallas. Det finns ju inga träd där på Sveriges baksida i skärgården. Alltså, det är ju baksidan. De har ju ett fotbollslag som heter Häcken. Nåja, så kan man skämta om det. Då kommer vi vidare till det här. Det här är en lite rolig grej, för det här är som så. Vi har goda vänner som har ställt några öar bort ifrån flaten och hade aldrig besökt det här. Så här ser det ut. Alltså, handelsman Flinks handelsbord finns kvar än i denna dag. Och går ni in på hitta.se och skriver handelsman Flink komma flaten, så kommer ni hit. Vi ser inte bilden för den har hittat. Den här gubben som står bredvid här då. Det här är ingen grönlas eller rödlas, så det går bra. Det här är då Gustav Johansson som inte var så himla flink snabb i gärning. Utan det tog sig lilla tid. Ni vet, man skulle väga upp 1 kilogram socker och sådär. Så det tog sig lilla tid och det var socialt man snackade. Och då tyckte Evert att han var så långsamt så att han fick heta handelsman Flink istället. Och här bodde då Evert, han har ju bott på väldigt massa ställen. Det här var innan han gifte sig och stadgade sig, heter det väl när man är gift, säger jag. Och då bodde han på massa ställen. Här blev han då inspirerad bland annat till den här, Hulda, Maj på Malö, Huldas Karin, som är en sammanblandning, nästan koppling till det här. Vals på Ängön, inbjudan till Bohuslän med flera andra sånger. Och det finns, som ni kommer märka också, ni som är Evert-Taube-entusiaster, han skrev ju aldrig om sig själv i eget namn, utan han skrev ju om sina 2 alter egon. Dels Fritjof Andersson, lyxalie, som fick fara hela jorden runt, kors och tvärs. Och sen den stackars Rönnedal, som aldrig ens fick ett förnamn. Bara en sån sak. Tänk att leva hela livet utan förnamn, det är roligt. Men den här kan ni också sjunga med, och det här är då lite roligt också, för när man kommer ner dit ifrån Skaftö och så åker vidare runt, så kommer man till det som man håller på att installera ute i Vaxå nu, linfärger. Det finns 2 stycken linfärger från den ena och andra. Den ena har skrivit upp, den ena vid Persäng på flaten, och till fastlandet kommer man till Hallen. Och det fungerar alldeles utmärkt, och där är flaten emellan. Och där bodde då en ung dam också som hette Maj, i alla fall enligt Evers förklaring. I alla fall så kan ni refrängen. Goda, herr handelsman Flink, min vän. Jag kommer med storm ut till flatön igen. Det blåser nordvästen ger hals. Goda, herr Rönnedal, välkommen ut. Nordvästen bedarrar, han blåser snart slut. Men hör min bedårande vals. Maj på Malö, vackra maj, dig vill alla böljor smeka. När du kommer i din eka och förtöjer den på svaj, hoppar i land, smidig och grand, blåhögd och
vi små, små fjol och ejderdun. Vila nu i mina drömmar, flicka från Malus drömmar. Fångar ni med? Hörs inte. Vem bror i brytande sjö ditåt? Då, när man hör den texten tänker man, ja, Nordsjön, då ska man veta att det är liksom små pass mellan de små öarna, så det är nog inte särskilt mycket brytande sjö. Men fantasin är väl bra att finnas. Vem bror i brytande sjö ditåt? En fröken här flink kommer ensam med båt. Det blåser nordvästen ger hals. Vem är den fröken? Hon ror som en man. Det är maj på Malö, så fager och grann. Men hör min bedårande vals. Maj på Malö, vackra maj. Dig vill alla böljor smeka när du kommer i din eka. Och för dig är den på svaj. Hoppar i land, smidig och grann. Blåhögd och brun med små, små fjol. Och ej är du, vila nu i mina drömmar. Flicka från Malus drömmar. I maj på Malu god dag, mitt barn. I svalkande sjö sättes kärlekens garn. Det blåser nordvästen ger hals. Se här, min vän, har du posten ett brev. Han svarar ju fort. Jag minns när du skrev, men hör min bedårande vals. Maj på Malö, vackra maj. Dig vill alla böljor smeka när du kommer i din eka. Och förtöjer den på svaj. Hoppa i land, smidig och grann. Blåögd och brun med små, små fjol. Handelsman Flink går det undan med fart. Det blåser nordvästen ger hals. En ost, 2 kilo, så fet och så rar. Ansjovis, sardiner, en burk kaviar. Men hör min bedårande vals. Maj på Malö, vackra maj. Dig vill alla böljor smeka när du kommer i. Förtöjer den på svaj. Hoppa i land, smidig och grann. Blåhögd och brun med små, små fjol. På ejderdun vilar du i mina drömmar. Flicka från Malus drömmar. Bra! Det hör ju till också, både Evert Taube och den som inte tänker fråga någonting om nu, Ruben Nilsson, blev ju inte riktigt vad de hade tänkt sig. Varför kommer Valdemars Udde upp här på miljon av följande fel? Det var så här att både Evert och bevars också Ruben Nilsson ville bli som Johan Cavall, just de ville bli kända konstnärer för sin målande konstnärskap. Men det blev de ju inte tyvärr. Evert kämpade väldigt länge och ville också komma in på Konstakademin. För att kunna åstadkomma det här så rymde han hemifrån, det vill säga från Göteborg, upp till Stockholm. Bodde mer eller mindre hos någon kusin eller vad det var först. Och sen under öppen himmel ute på Djurgården för att så småningom kunna knacka på hos prins Eugen på Valdemars Udde. Och tack vare prins Eugens möjliga hjälp så kom han så småningom in på Konstakademin. Gjorde en hel del saker som ingen av oss nästan har sett. Det finns en stor, stor skatt av Leverts konst på Moderna Museet. Där intendenten och barnbarnet Maria Taube är en av de som basar över det. Jag har försökt att få det till att ställas ut på Karlby gård, men om ni bara visste vilken temperatur det skulle vara, vilken fuktighet det skulle vara, vilken larm det skulle vara, så det blir fel. Här är ett exempel. Jag har tagit in några stycken exempel här på Leverts konst. Här kan ni möjligen tänka fritt, jag får kamusita kanske. Mm. Sen pratar vi i skolan. Det är bra. Och det här, censurerat för barn. Naket överliv där, usch. Panama där nere, Pepita dansar.
har ni aldrig sett förut. Och det här är möjligen då i Panama också Pepita som han tänkte sig. Och här kan man tänka sig då, ni vet, Gyllene Freden och allt det här. Det var ju som så att han blev ju, att han blev känd för sitt mina visor och sitt framträdande var ju därför att han måste ju ändå försörja sig. Och så var det några som hade i godtemplarorden och på andra ställen uppmärksammat att den här Tov, han är en rackare på att sjunga visor. Det tar vi fram och så tjänar han ju pengar på det också. Men så fanns det ett antal människor då, bara lite snusförnäma. Och det var väldigt mycket baktaleri. Sådär, som ni kommer att märka, apropå att man ska lyssna på texten. Här är skrivet då som en reaktion mot att han inte blev populär som konstnär, ni kan läsa själva den. Så uppfattar han då den här falskheten och baktaleriet som var väldigt, väldigt, väldigt påtagligt för honom. Det här är 17:e balladen. Jag grät nästan när det i den här tågfrågesporten, vad heter det, vart är vi på väg? Just det. Så var Sven Bertil där och sjöng 17:e balladen. Och ingen i burarna visste vare sig vem som hade skrivit låten eller vad den hette. Jag tror att det är Cornelis. Ja, just det, de trodde det var Cornelis. Därför att han hade sjungit in den någon gång. Va? Det är väl Sven Bertil och Cornelis som har sjungit in den, tror jag. Kanske någon till. Nu, det här är ett typexempel på här ska man lyssna på texten. Därför ska jag sjunga lite långsamt också. Det kostar på att hålla fred, Gud vet. Men den som tinger mig att jag ska sjunga och smickrar mig inför en allmänhet, men mördar mig i lönndom med sin tunga, det kostar på att dricka av hans vin. Med tvekan fattar jag det fyllda glaset, han skryter med att han betalt kalaset. Må kalla mig bak ryggen för ett svin, men jag har råd, du gamle lurifax. Och ni min nådiga med all din platter, se jag har råd att sjunga för er strax. Med poesi besvarar jag ett sladder, med gudar dricker jag för edet väl, och lockar fredens ängel ner i gruset, sen jag er visa vem som tålde ruset, och sagt er sanningen och frälst min själ. Ty sanningen gör gott på det sant, att om i detta land man bryter seden och inte ständigt kacklar likadant som alla andra kycklingar i reden, man går sin egen väg med stort besvär, men förgeter fulheten för allt det sköna, då kacklar alltid någon gammal höna om hur förfärligt lättsinnig man är. Men kacklar ni imorgon, just idag, när jag har ordet vill jag hellre gala, kuckeliku, mitt härskap till behag, för er har jag satt livet på det hala. Tänk mer på glädjen än på gods och guld, ty någon skall fördriva tråkigheten om ryktet och skall gå till evigheten, att jag har sjungit för att jag var full. Jag står här ensam, fast i lustigt lag. Nåväl är rätt, ty själv min väg jag väljer, och målet ser jag tydligt dag för dag. Långt bortom dessa flaskor och buteljer, och just vid dessa silversträngars drill, en röst mig når som hörs blott av poeter. Jag drömmer därvid alla små förtreter, och dricker stolt min edla sångmö till. Har ni tänkt på det? Det finns kvinnor som hävdar att män bara kan göra en sak åt gången. Nu läste jag texten, försökte hålla kontakt med er, försökte ha reda på vilka ackord jag skulle spela. På en gång, tre saker. Det är det. Och så sjöng du också. Vad säger du? Och så sjöng du också. Och sjöng också. Fyra saker är bra. Evert var en spelevink på många olika håll. Han var, som jag kommer till så småningom, han var förlovad ett antal gånger med olika kvinnor.
Han fick ju i sitt blivande konstnärskap Albert Engström som sin mentor. Och då bar det sig icke sämre eller bättre än att han och dottern Malin Engström förlovade sig. Så småningom så bröst den förlovningen, jag kommer tillbaka till det också så småningom, en stund. Han fick barn med en dansk kvinna. Så det kan bli. Men det var i föräktenskapet. Så träffade han en ung skulpturelev nere i Paris som hette Astrid Bergman. Och de förlovade sig. Pappa Bergman tyckte att det här passar inte bra. Evert, den unge mannen, kan inte försörja min dotter. Plus att min dotter är förlovad på annat håll. Så då bröst den förlovningen. Evert åkte hem till Sverige. Det hampade sig så att han förlovade sig med Hugo Alvéns dotter. Och så bröst den förlovningen upp av skäl som jag inte vet. Och så återfann han Astrid, eller Astrid fann honom, och så förlovade de sig. Och resten är historia, kan man säga. Men då finns det en liten sång som är väldigt gullig, som ni kan sjunga med, för den är gjord så att det är repriser på hela alltet. Och det här är en liten hyllning till Astrid Bergman som då, ni ser där, och som dog 1980 och ligger begravd precis bredvid där de bodde då, uppe på Maria Magdalena kyrkogård, som ni säkert känner till. Den här lilla sången, det står i texterna så här: serenad till Astrid under dess balkong i staden, ej långt från Haga grindar. Här kan ni sjunga med i refrängen, det står inte där, men ni kan höra på mig. Som stjärnor små och himlen blå, de vinkar till varann. Som stjärnor små och himlen blå, de vinkar till varann. Så gör du och jag, min vän, för kärleken är mellan mig och dig. Så gör du och jag, min vän, för kärleken är mellan mig och dig. Som bäckar små i jorden gå igenom djupan dal. Som bäckar små i jorden gå igenom djupan dal. Så går du och jag, min vän, till kärleken är mellan mig och dig. Så går du och jag, min vän, till kärleken är mellan mig och dig. Som skyar små och himlen blå, de flyttar till varann. Som skyar små och himlen blå, de flyttar till varann. Så fly du och jag, min vän, till kärleken är mellan mig och dig. Så fly du och jag, min vän, till kärleken är mellan mig och dig. Det var väl gulligt lite till. Astrid och Evert fick barn, som ni naturligtvis vet. Näste, han som så småningom emigrerade till Frankrike, Per Evert, och dog så sent som 2009. Per Evert och lillebrorsen Bertil var aldrig riktigt sams, det var väl ett understatement. De var i luven på varandra om det som lämnades kvar efter föräldrarna, så kan man säga. Och sen efter Per Evert så fick de ett barn till. Tänkte ni, hade vi ingen aning om. Nej, den här lilla Rosmarie som de hann döpa blev ett par månader gammal bara. Men man kan ana att, och har jag också läst om det, att Evert och naturligtvis även Astrid saknade denna lilla Rosmarie något alldeles kolossalt. Det märks i Everts efterlämnande texter, till exempel här. Här Rosmarie syns blå, nämnde fjärr. Eller kom i min famn, återigen Rosmarie. Och älskliga blommor små, tillägnad Rosmarie, samma sak. Och därför tänkte jag ta den som är mitt emellan där. Det här är spännande, för det har jag aldrig gjort förut. Den gör. Men den kan ni sjunga med, för den kan ni. Om i min famn, låt oss dansa här vals med Rosmarie. Natten är ljuv, lev blott och dansa. Lek för toalett, du svevar en som fjärr i väckta sommarvind. En som den skygga hind. Stöd mot min arm, du böjer ner ditt huvud och ditt ljuvna hår. Lyser av ungdom och doftar vår. Tveka
hennes fjärden spel. Tornöna ila, måsarna vila, tysta i månen. Utan sång och dans i sommarnas skymning, en ljuvlig och svar i toner som lockar förföris till var. I dans vi glömma tid och rum. Kom, låt oss fara i blomdoft ljus och toner hem till dröm. Utan sång och dans i sommarnas skymning, julig och svar i toner som lockar förföris till barn. I dans vi glömma tid och rum. Kom, låt oss fara i blomd och ljus och toner hem till dröm. Per Evert fick ju ingen sång, vad jag vet. Möjligt att han är Rönnedal någon gång, eller Fritjof Andersson någon gång. Eller kanske John Löfgren, eftersom Per Evert flyttade till Paris. Kanske han var John Löfgren, ni vet, med apelsinlunden i Australien. Vad hände? Min egen slutledning. Men han fick, de fick Per Evert, de fick Rosmarie, och de fick, i den bästa av världen, så bytte de, ja, Elinor. Vars dotter då, Maria, är på Moderna Museet, som ni minns att jag berättade alldeles nyss. Och Elinor finns det ett antal låtar om, som han har lärt. Det här är några stycken då. Men det fanns också en båt som hette Elinor, förmodligen kanske döpt efter dottern Elinor. Hon dog efter en väldigt, väldigt, väldigt tråkig bilolycka på, om det var Mallorca eller Kanarieöarna eller någonting sånt där. Hon låg väldigt länge tyvärr på sjukhus, har jag förstått det som. Det står inte mycket skrivet om Elinor. Men här får jag lov, lilla pappa, du lovade mig en dans. Får jag lov, vill du dansa med mig? Ingen för som du gör, som dansör som du, pappa, det finner man ingenstans. Vilken dag, vilken fest, och så lycklig jag är ikväll. Hör fiolernas susande sång, jag blir yr. Men du styr, har du märkt att min klänning är lång? Ack, min Elinor, bara blunda och hör musiken. Känn i ditt hjärta rytmiken. Tänk ingenting, bara dansa och le. Som en ros vaggar i vind, mjuk och lugn ska den flicka vara. Allt kan jag inte förklara, men kyss min kind. Den var väl gullig?